my niggas too personal. That's what I got Twitter for. Instagram, I'm back at home. Back then, nigga. What a noob. Kan jag flytta den här fitmoppen eller? Jag kan annars inte. Parkera på annars. Åk här för det blir skönt. Vi tar den där, den är ju fett stor. Parkera utanför Urban Deli bara. Who is this? Åh, Johnny Vessi! Åh, luktar det gott! Åh, oh, bra! Hej, välkommen hit! Är det packad längre? Oh, det är fin. Nu kör vi. Kliv in, kliv in. Ja, kliv in, det får jag. Tack, jag Dricker skitfull. Just det. Vad tar jag? Hej. Kör upp, kör upp, kör upp! Inte äta eller dricka i bilen. Alltså, bror, lyssna en sak. Mina fucking dojemål. Det är det. Kolla. Nugget. Vad tror ni då? Det är helt nåt. Ja, men han får skylla sig själv att han mitt emot dem typ. Jag har nu varit så här. Drev ju man. Drev sen. Där igång han var där på drev. Det gör ju filmen eller det så basken då. Det blir. Nej, filmen. Tjena, tjena. Oj, vad var det? Va? Är det kompis? Nej. Kan jag få den? Känner ni inte honom? Nej. Vad fan är det för någon? Jävla gud. Kom, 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 kom. Han får gå ett varv. Sluta dig mot den här. Han får ta en kaffe. Hur det, kom hit jävla luffare. Vad fan gör du? Känner du honom? Nej, känner du honom. Hur fan kunde han gå hit? Jag fattar inte.
Va? Vad säger du? Det där menas. Han skojar, du skojar. Det gör du över. Vad fan? Ja, ja. Men ha trevligt kväll alltså. Detsamma, vi ses. Fan, det var ändå bra spelat alltså. Han fick ju lyfta på det som fan. Han har livet såhär. Ja, det är fan sjukt.